God eftermiddag allihopa och välkommen till min kanal. Mitt namn är Jonathan. Har ni inte subscribat, prenumererat så gör gärna det. För det kommer ut lite roliga videos någon gång i veckan. Lite när jag har tid, lite när jag har feeling och lite så här. Så många av er har sett så gjorde jag en video där jag provade steka med två stycken strykjärn. Och det var väldigt många som tyckte detta var roligt. Comedy. Det var många som sa till mig efteråt att du är inte klok, du är galen. Vad får du allt ifrån och allt sånt här. Och jag tog denna idén lite längre. Jag funderade lite, vad kan jag göra liknande som är lika roligt? Och jag har kommit fram till en väldigt bra idé. Det låter bra när jag säger det i mitt huvud, men jag vet inte om det är lika bra och faktiskt verkställa denna idén. Och idag tänkte jag faktiskt steka bacon med en plattång. Precis, ni hörde rätt. Steka bacon med en plattång. Hej! Jag gör en video här. Håll käften. Ungdomar. Så för att utföra den här grejen så behöver man en tallrik. Ett paket jägarbacon. Från Skan. Och man behöver en plattång. Nu tänkte jag starta plattången för att få upp lite värme. Den har inte använts på, jag vet inte hur länge. Jag tror den blir runt 200 grader så det borde räcka att köra den. Inte riktigt på full fart. Det blir varmt i alla fall. Kan väl öppna baconen så länge. Jag får göra bitarna lite mindre för att min plattång är som sagt inte så stor. För på den tiden när jag plattade mitt hår, den här skogen, så hade jag inte jättelångt hår och då kan ju inte plattången vara så tjock för då får jag ju inte med allt hår i. Så därför får jag göra baconbitarna lite mindre för att de ska få plats i min plattång. Så nu ska jag bara vänta på att plattången ska bli varm så att vi kan köra igång och steka. Okej, nu är plattången varm så nu tänkte jag att jag ska lägga på första biten. Det är bättre än en stekpanna. Steker från två håll samtidigt, det är ju hur bra som helst detta. Det luktar faktiskt gott. Vem gillar inte bacon till exempel? No, I want my bacon. I gotta tell you something. Bacon is good for me. Så, nu borde nog första biten vara färdig. Kan visa er lite närmare. Kolla, sicken fin färg. Min lilla bacon fick. Nu ska jag sätta mig och provsmaka den här biten och se om det faktiskt går att äta. Det smakade faktiskt bacon. Det var faktiskt ganska gott. Det smakade lite lustigt. Jag har ändå rengjort plattången säkert 2-3 gånger nu innan detta, men ja, jag rekommenderar inte riktigt att göra detta alltid. Jag tror inte det är så bra, men det funkade och jag har en annan liten idé på hur man ska kunna laga mat. Jag tänker fortfarande om det faktiskt kan fungera. Och då ska jag inte leka med griskött mer, då det är väldigt viktigt att det faktiskt blir färdigt. Men jag sparar det lite så ni får se när nästa video kommer ut. Jag ska faktiskt iväg på ett äventyr redan imorgon. Och någonting kommer komma upp från den här veckan. För jag ska en ganska bra bit iväg. Jag kan säga att jag ska faktiskt stanna upp till Dalarna. Och i Dalarna så händer något väldigt roligt. Och ni kommer få ta del mer av det när jag väl är där. Så det var allt för dagens video. Ge det en tumme upp om ni gillade det. Kommentera eller säg till mig när du träffar mig att prova det här, gör detta. Jag gillar dina idéer, du är dum i huvudet. Du får säga precis vad du vill. Ge mig kritik om vad som kan bli bättre och vad som kan vara... vad ni vill se, alltså vad som helst. Bara fantera, kom på någonting. Jag tycker detta är väldigt roligt att göra i alla fall. Det är superkul att hitta på sånt här. Dock måste jag nog slänga den här efter.
tyvärr. Men som sagt, jag plattar inte mitt hår längre och den är säkert 10 år gammal. Så det var ändå dags för den att säga hej då. Glöm inte prenumerera, subscriba till min kanal, för det kommer komma mer grejer. Massa roliga saker, lite roliga samarbeten. Jag har några samarbeten i framtiden som kommer faktiskt vara väldigt intressanta. Glöm inte prenumerera. Tryck på den lilla klockan också, jämte prenumerantknappen. För då vet ni även när jag postar, då får ni en liten notifikation i telefon eller på datorn när ni loggar in på ett YouTube-account. Så vet ni när jag har postat, så ni bara kan in och bara se den direkt och bara likea sönder videon. Så med det sagt, ha en fortsatt trevlig dag och hoppas att de här videorna gör att jag stör er lite, eran vardag, era upptagna liv och ja, allt sånt här. Jag gör detta för liksom, jag tycker det är kul och för att en liten underhållning till er. Vi syns helt enkelt i nästa video.